Hej, jag tänkte visa hur man gör det här diademet med kattöron på. Och jag tycker det blev jättefint. Och när man gör det här behöver man ju ett diadem. Så om ni inte har ett hemma så ja, får ni köpa ett eller då. Och jag tänker visa hur man gör det ena örat så får ni göra det andra örat sen. Och för att göra detta diadem med kattöronen behöver ni 70 stycken svarta gummiband och 16 stycken vita gummiband. Och så behöver ni 2 gummiband i vilka färg ni vill. Det är typ att här under, ni ser att det har jag haft på den. Det är bara för att som jag kan ta av öronen nu typ så här. Om jag inte vill ha dem på. Och då så sitter liksom det brangula fast där. Så att inte öronen, alltså man... Det väckte jag bara en gula så går ju öronen sönder lite. Eller man kan ta av gummibanden. Så, för det är rätt bra att ha kvar det bandet. I fall att om man vill använda det diademet utan öronen. Ja. Men jag tänkte i alla fall visa hur man gör. Man behöver sin sån här platta. Och så ska man ha den. Just, man ska den här i mitten ska man lossa. Och sätta tillbaka så att det blir att de blir typ som en rak linje här. Och sen så börjar man och tar 2 stycken svarta gummiband och sätter därifrån den dit. Typ så. Som att tänk på att ha pilen från så att den pekar bortåt. För att då blir det lättare sen när man ska börja ta av. Sen tar man 2 svarta till och sätter här. Och så tar man 2 svarta till och sätter där. Tänk på hela tiden ta 2 stycken svarta. Och sätter dem där. Och sätter där. Så. Nu har ni gjort 1, 2, 3, 4, 5 gånger. Så nu så ska vi ta 2 stycken svarta. Och sätta här. Tänk på att trycka ner lite. Och sen ska vi faktiskt ta 2 stycken vita. För det blir ju mitten av örat här nu. Och sätter där. Och så... Få vita till. Och sätta där. Och så 2 vita till. Och sätta där. Och så 2 vita till. Och sätta där. Och sen tar man 2 stycken svarta i slutet. Och sätta där. Och sen så tar man 2 stycken svarta igen. Och sätta här, så här snett. Så. Och så fortsätter man hela vägen upp. Så ska det se ut så här nu. Så där är jag upp, där upp och där upp. Så, och så kan man trycka ner lite alltså om man inte har gjort det. Och sen så tar man det gummibandet ni vill ha liksom som ska gömmas. Jag väljer genomskinlig. Och så sätter ni det från den till den. Där. Och sen så ska vi ta ett till svart gummiband. Fast nu ska vi bara ha ett. Och så gör ni det dubbelt. Och det ska ni sätta på de 3 här. Så här.
så rätt över. Sen tar ni ett gumman till. Tänk på att bara ta ett nu. Och bara sätta rätt över. På de här. Så. Och sen här i slutet ska vi ha ett svart till. Och det gör ni dubbelt som ni gjorde på det här i början. Att ni tar och så gör ni så och så dubbelt och så sätter ni det där. Så. Och nu ska vi börja ta av det då. Då tar ni in här. Så tar ni kroken, tar förbi de två här uppe, drar ner och tar det där och drar dit. Och så gör ni samma här. Här tar ni förbi det där. Och så tar ni ner. Och så tar ni och drar dit. Gör ni så hela vägen. Tänk på att ta förbi gummibandet. För annars kan det bli lite fel. Så. Nu har vi kommit dit ner. Då så börjar vi här. Så här sitter ett gummiband, men det ska vi inte bry oss om. Så ni tar bak det gummibandet där och tar de två svarta där nere och drar dit. Sen här i mitten tar ni bak dem och tar de två vita längst ner och drar. Och så fortsätter ni så hela vägen. Dit. Sen, och så tar ni den sista här också. Så, sen nu när ni är klara ska det se ut så här. Så kan ni trycka ner här uppe så länge, eller lite. Och sen så tar ni det svarta gummibandet. Och så tar ni igenom kroken genom alla de här gummibanden här. Och så tar ni ut kroken, tar på gummibandet, tar igenom. Försök att inte få med några andra gummiband. Och sen här tar ni det gummibandet som är längst bak. Drar ni och tar den igenom. Så blir det typ att det fäster lite där. Så. Och sen när ni tar av så försök att ta det försiktigt så inte gummibanden går sönder. För det är jättelätt att de kan göra det. Och det är inte så kul när man typ är klar liksom och sen går det liksom sönder. Så. Ja, ta det försiktigt. Så, här har vi gjort klart ett öra nu. Och så, här är det vi fäste. Så, då kan ni ta kroken, ta in genom några gummiband. Och sen ta gummibandet och dra igenom. Så är det typ fest. Så nu får ni göra ett öra till. Men jag har redan ett öra här. Så här är mina två öron. Och nu ska jag visa hur man sätter på dem på diademet. Ni tar här. I gummen. Och så. I detta gummen. Sitter det fast lite. Tar ni in kroken i dem. Så blir det lite större. Så kan ni ta fingrarna där. Och sen så tar ni bara på det så här. Typ det kan vara lite svårt men typ så. Och så tar ni under det där så att man gömmer det. Man kan också klippa av den om man vill. Fast då är det svårare sen när man ska sätta på av det om man vill det.
Så gör man samma med nästa. Så. Och så på med det. Så, alltså den. Så, nu har ni gjort två kattöron och ett kattdiadem. Hej då!